Ja, Jakob, varmt, varmt välkommen till Djurgården. Stort tack. Hur känns det här då? Aj, fantastiskt. Vilken möjlighet man har fått att komma till Djurgården. Så det är stolthet. Och speciellt för dig att komma till Djurgården? Ja, men det har alltid varit min klubb i närmast hjärtat. Så det är en dröm som går i uppfyllelse att få krita på för Djurgårdens IF. Hur kommer det sig då att Djurgården ligger så varmt om hjärtat? Ja, det var mina två äldre kusiner som jag ärvde mycket kläder av när jag var mindre. Så de fick mig in på rätt bana så att säga. Så fick jag mössa tidigt och ja, sen har jag bara byggt därifrån. Men det var inte självklart nu att du skulle till Djurgården? Nej, så var det. Djurgården kom in sent i bilden. Men det löste sig och jag är väldigt tacksam för det. Förutom då att du är djurgårdare, vad var det som lockade med Djurgården? Nej, men det är väl hela Djurgården som förening. Där man arbetar hårt och tränar hårt och sen så spelar man också hårt. Så det är egentligen hela bilden av Djurgården. Ett stort steg för att ta ändå? Ja, absolut. Och med tanke på förra året som vi hade med hela... vad det innebär så är det ändå ett steg som man ska ta. Men jag är redo att göra allt i min makt för att Djurgården ska vinna matcher. Ja, precis. Du kan få berätta lite vad som hände förut, för alla har inte koll på att du var skadad ett tag. Nej, exakt. Var ju borta med en hjärnskakning i 5 månader. Så det var väldigt tufft. Men man har lärt sig saker som man inte... man tog för givet innan kanske att man alltid är frisk och sådär. Så nu står jag här och är förhoppningsvis en bättre människa. Hur jobbigt var det där med hjärnskakning och gå runt med smärtan och ovissheten? Ja, nej, det var ju väldigt jobbigt. Det är svårt att beskriva. Men det värsta var ju att jag skulle ha en son i september som jag inte visste om jag skulle vara... bra tills dess. Så den stressen var väl den värsta. Men det var ingen fara med det. Men det är tufft och ja, man fick hantera det. Och i Djurgården så får du återförenas med en till kille som har haft problem med hjärnskador, Jakob Widell Zetterström. Jag vet att du berättade att han hörde av sig till dig när du gjorde illa dig. Ja, exakt. Vi har ju inte pratat med varandra innan så det är bara hälsat på matcher så ju, men han skrev ett väldigt fint meddelande och han har gått igenom samma och min familj blev väldigt glad när han skrev det. Så det var stort av honom, fin människa. Och det finns flera fina människor i Djurgården som du känner också som tidigare. Ni är ett gäng nu som kommer ner, som har varit nere i Mjällby. Ja, det verkar vara grejen att göra det. En liten vända där nere. Nej, det är ju några stycken där så det... Nej, och de känner ju väldigt väl. Och sen så, de andra är ju goda gubbar med vad jag har känt av när jag varit här och spelat mot dem. Så det blir nog lätt att komma in i laget. Ja, vad betyder det för dig att du känner flera sedan tidigare? Nej, men det är ju väldigt skönt. Det blir ju lite lättare. Det är ju alltid lite nytt, det är ju alltid lite farligt så att säga. Men känner man några så blir det ju väldigt lugnt. Och alla jag har träffat har ju varit väldigt trevliga så det blir inga problem med detta. Och de jobbade lite på att få hit också när Djurgården hade bestämt sig? Ja, så är det. De var ju snabba med att ringa där, grabbarna. Så jag får tacka dem. Ja, nu då, första dagen. Vad har du gjort idag när du har varit här? Nej, men jag snackar med Bosse. Sen har jag varit på Kaknäs och jag har gjort lite medicinsk check och... träffas fysteamet och alla där. Och sen så ska vi kolla lite lägenhet och sånt sen. Så. Och nu sitter vi här med dig. Mm. Och som fotbollsspelare då, vad ska du bidra med till Djurgården för att vi ska bli ännu bättre nästa år? Nej, men en hårt arbetande forward som gör allt för att göra mål egentligen. Det är väl jag som person. Och stötta laget på alla sätt. Hur ser du då på konkurrenssituationen i laget? Nej, den är ju tuff.
Det är ju bra spelare på alla positioner. Så nej, det gäller bara att träna hårt och visa sig när man får chansen. Så ska det nog gå bra. Trivs du med hård konkurrens? Ja, jag har inte haft riktigt i de andra klubbarna jag har spelat i på samma sätt som nu. Men det är något jag ser fram emot. Att, ja, jag tror det är utvecklande att få möta bra spelare både på match och träning. Vilket det kommer vara i detta fallet. Så ja, nej, det är en utmaning jag ser fram emot. Och du har hunnit prata med Kim och Tolle också. Jag vet att de pratade med dig innan du bestämde dig. Ja, precis. Nej, de har ju sett mig mycket i, ja, när vi har mött varandra, så de vet vad de får av mig. Så ja, vi har rätt lika syn när det gäller träning och träna hårt. Tränar man bäst så spelar man. Så är det. Och för dem då som inte har järnkoll på det, som inte följer Mjällby så hårt. Hur är du som fotbollsspelare om du ska beskriva dig själv? Nej, men det är bra i tagespelet, men även bra i djupled. Och sen så tycker jag att jag är rätt duktig i boxen på att offra mig själv framförallt. Men ja, så det är väl en lagspelare. Jag är väl inte briljant med fötterna direkt, men har väl en bidrag med min fysik. Så det är så. Och utanför fotbollen då, vem är du där? Nej, men en lugn person. Gillar att umgås med familj och vänner. Och nu tar jag hand om min son. Det är väl det. Och kolla fotboll gör man ju också givetvis. Så det är väl så dagarna rullar runt. Och flytta till Stockholm, ett stort steg. Har du bra koll? Ja, så där koll har jag ju. Jag har varit här några gånger och kollat runt ju. Älskar ju Stockholm när man kommer hit. Fantastisk stad. Så det ska bli väldigt kul att bli mer känt med stan. Europaspelet då, hur mycket lockar det? Ja, nej, det är givetvis en extra krydda i att. Så det ser man fram emot väldigt mycket. Vad tyckte du om Djurgården i Europa i år? För jag antar att du har kollat på typ allt. Ja, så är det. Nej, det är otroligt imponerande på vilket sätt man har gjort det på. Och inte anpassat sig för mycket till motståndarna, utan kör på Djurgårdsfotbollen som har ju gett betalt så att säga. Så jag är otroligt imponerande. Tror du att det kommer bli skillnad nu på försäsongen när Djurgården ska spela tävlingsmatch redan i mars, åttondelsfinal i Conference League? Ja, men det kan det nog bli. Det vet jag inte riktigt med fysteamet där, hur de har sagt. Men de kommer köra på lite som de gjort i förra året, så det blir givetvis lite annorlunda, men jag tror de kommer vara redo, grabbarna. Och det är inte helt lätt för er nyförvärv att slå er in i truppen, för man får bara stoppa in, vad är det, 3 nya spelare nu till åttondelsfinal jämfört med de som var med senast. Ja, nej, så är det. Så vi får se vilka som får plats där. Det är en liten konstig regel, men så är det. Hur sugen är du på att ta en plats där? Ja, nej, det är ju ännu en dröm så att säga, om man får spela lite Europaspel. Så ja, nej, det har varit gött. Och närmaste tiden då, hur ser den ut? Du åker hem nu igen? Ja, åker hem och sen så packar jag ihop lite grejer och sådär. Och sen så kommer jag upp någon gång igen och kolla runt lite i Stockholm och sådär. Och sen firar man jul och sen börjar det igen 9 januari. Hur mycket kommer du träna nu? Tränar du under julen? Nej, det blir en del. Det blir, jag får hoppa i julskinkan så att säga. Men nej, jag gillar ju att träna, så det är inget nytt. Ja, på tal om julskinka, det är rätt, hur har du det med kosthållningen? Ja, nej, det är ju, man får ju ringa upp lite gamla djurgårdar. Jonis kan man ju snacka lite med honom, så kan man få lite tips hur man sköter sig. Han har lite synpunkter där innan ju, så nej, men det går rätt bra nog. Ja, precis. För du käkade ju på Subway där, vad var det? 8 år på raken, och Jonas hade ätit där en gång och tyckte att det var grymt onyttigt. Ja, exakt. Då fick man sig en liten tankställare. Så nej, jag får snacka med han lite, tror jag. Ja. Tack så jättemycket, Jakob. Skitkul att ha dig i Djurgården. Varmt välkommen en gång till. Tusen tack.